Hejsan allihopa, det är Angie här. Hejsan allihopa, det är Nattis här. Idag så ska vi ringa fans. Så vi kommer prata lite om att vi kommer... Oj, det är någon som ringer. Vänta. Det är någon på. Om den lägger på, ringer vi. Ingen verkar spara. Skitsamma. Nej, men ja. Men då ringer vi nästa. Då ringer vi nästa. Kör guys. Jag är så himla nervös. Nästa. Är ni taggade? Vi har fått jättemånga nummer. Och den här tjejen heter Matilda Lyckemo. Så ja. Hallå, det är Nattis från YouTube. Hej. Hur mår du? Jag sover. Okej. Okay. Otrevlig. Ta... Vänta. Jag ska bara... Du måste ju säga att hon är alltså att... Hon är med på en video. Så att hon blir... Ja, men hon... Vad skitsyr. Nej, men... Änkte Matilda Lyckemo. Alltså, fatta det. Då ringer vi nästa. Lova Olins. Va? Jo, men titta. Men vad sa du? Inget, men kör. Jo, jag har Lovas. Det var ett fan som hette Lova som ville att vi skulle ringa. Men vi tar en... Anna som också heter Matilda. Så. Vi måste ju säga att hon är med på en video för annars så... Så att hon blir lite pigg. Så att hon blir så här. Jag pratar med Asch. Sig. Asch. Hej, det är Nattis och NJ från YouTube. Du är med på en video, vill du säga något? De är så dissiga av sig. Vänta. Då ringer vi nästa. Nu hade vi tänkt att ringa en som heter Agnes. Personen du söker kan inte nås för tillfället. Bajsa på henne. Då ringer vi nästa. Nu ska vi ringa en som heter Loa. Det står här på tidningen. Jag menar alltså vår bok. Hallå? Vad gör du? Jag kan säga. Nej. Vänta lite. Då är videon slut. Hej då och tack så hemskt mycket för att ni tittar på den här videon. Snälla, prenumerera på vår kanal. Och gilla våra videoklipp. Hej då!